telefonen. Och vi förhör med Siamak Minasasi i den allmänna delen och åklagaren får inleda med frågor. Mm. Ja, min första fråga är om du under 2019-2020 haft någon anställning? Ja. Ja, var någonstans? I Spanien. Spanien, ja. Vad heter din arbetsgivare? Titanium. Och nu hörde inte jag. Titanium. Titanium? Ja. Vad var det för verksamhet där? Mäklare. Mäklare. Jag hörde tyvärr inte. Mäklare. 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 Okej. Okay. Under vilken tid var du anställd där? 2019 och sen slutade vi, när corona kom så slutade. Ja. Ah. Har du något anställningsbevis? Ja. Okej. Okay. Mm. Och har du någon utbildning för fastighetsmäklare? Nej, det behövs inte i Spanien. Du behöver inte mäklarlicens för att vara mäklare. Nej, så du har ingen utbildning? Nej, jag har fått bara upplärd på plats. Ja. Har du varit verksam i något annat bolag i Spanien? Mm, nej. Nej. Har du varit verksam i något svenskt bolag? I Spanien? Nej, alltså i Sverige. Svenskt bolag i Sverige. Ja, innan jag flyttade. Ja. Ja, vad var det för bolag? Eurocar. Eurocar. Och när var det? 2017 tror jag, kanske 18. Ja. Vad var det för verksamhet? Handel med bilar. Mm. Och var låg lokalen? På Ådomsvägen 241, 265-90 Åstå. Okej. Okay. Vem ägde den fastigheten? Tidigare var det jag, sen tog pappa över. Alltså din pappa ägde det privat? Han köpte det från mig och så la han över det på bolaget. Okej. Alltså på Eurocar eller? Ja, för han skulle lägga ner bilarna och de sysslar med uthyrning av lägenheter på gården. Det är en gård där det finns massa lägenheter på den. Så han hyr ut massa lägenheter där. Och har du drivit några andra bolag i Sverige? För länge sedan, ja. Ja, vad var det för bolag? Det är specialbilar, Sahara Zoo och restaurang Soffran. Och när hade du specialbilar? 2014 till 16-17. Vad var det för verksamhet där? Bilförsäljning. Bilar, ja. Mm. Hur gick det med det bolaget? Specialbilar, vad hände med det? Det bolaget, när vi skulle flytta från den lokalen och pappa skulle ta över det med min bror, så ville de börja på en ny bolag. För att det var, ja, de ville börja med en ny bolag och ny namn. Ja, din... Så det blir nedlagt. Ja, det blir nedlagt. Alltså det såldes vidare. Ja, det såldes vidare. Mm. Hur såg dina inkomster ut under 2019? I Spanien? Ja, Spanien, Sverige. Från 2019 i mitten till 2020 så hade jag 65 000 euro i lön. Bara som, på fastigheterna. Det som är månadslönare? Nej, det är årslön. Det är cirka 700 000. Årslön. Och det var från fastighetsmäkleriet? Ja. Okay. Mm. Hade du någon inkomst från svenska arbetsgivare?
Jag hade inte, men det var lite lägenhet som uthyrdes på gården som jag hade del i. Så jag har fått in lite löner därifrån. Och kom det från ett bolag då, eller? Ja, uppställningsplats och ja, lägenhet, okay. Hus. Känner du till ett bolag som heter Dobax? Ja. Har du fått lön därifrån? Ja. Varför det? Ja, de hyrde uppställningsplats och lägenhet på gården. Var du anställd i Dobax? Innan var jag. Men 2019? Jag kommer inte ihåg. När var du anställd där då? Det var bara någon månad. Det var länge sedan. Ja, men vilket år? Jag vet inte, jag kommer inte ihåg. 2018, 2019? Jag vet inte. Ingen aning? Nej. Har du haft något smeknamn? Ja. Vad är det då? Sami. Sami. Något annat smeknamn? Nej. Nej. Vilka är det som har kallat dig för Sami? Alla nya. Det är alltså inte bara inom familjen utan även andra? Familjen kallar inte mig för Sami. Nej, okej. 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 Men andra? Ja. Vilka personer ingår i din närmsta familj? Det är mina döttrar. Jag har ju ensam vårdnad för en 8-åring och en 12-åring. Och jag har haft det sedan 8-åringen var 1 år. Så det är jag och mina barn bara. Mm. Är dina föräldrar i livet? Är din mor och far i livet? Ja. Ja. Vad heter de? Manje och Monsafar. Monsafar. Och vad heter döttrarna? Leila och Lara. Leila, Lara. Mm. Har du några syskon? Ja, Babak och Mohammed. Och hur är din relation till dem? Den är god. Mm. Har din bror Babak några barn? Nej. Känner du någon som heter Adnan Kajtasovic? Ja, han sitter där bak. Mm. Hur känner du honom? Ja, vi har bilar och så har han ju hyrt bilhallen av min familj. Är det den lokalen på Ådalsvägen 241? Ja, som vi hyr ut. Eller de hyr ut. Ja, okej. Okay. Och har Adnan något företag? Ja, den heter Eurocar Syd. Mm. Under vilken tid har Eurocar Syd hyrt lokal? Jag vet inte. Jag tror det är från 2018 kanske. Och framåt? Yes. Mm. När lärde du känna Adnan? 2016. Mm. Hur kom det sig att ni lärde känna varandra? Han ställde ut bilar i min gamla bilfirma för jag skulle sälja åt här. Okej. Okay. Mm. Och så lite kring ditt boende. Hur ser det ut 2019-2020? Var har du bott? Jag har bott i en stad som heter Ciudad Quesada. Det betyder staden Quesada. Ja. Och det är i Spanien. Ja. Och hur länge har du bott där eller när flyttade du dit? Jag flyttade dit i början av 2019. Och är det eget boende eller har du hyrt? Det är min systers hem. Jaha, okej. Okay. Ja, du nämnde dina bröder, men du har en syster också. Nej,
Ja, jag vill säga det. Vad heter hon då? Hon heter Sadaf. Hon jobbar som lärare. Vad heter hon? Sadaf. Sadaf, okej. Okay. Och förutom du då, vilka har bott där? Hela familjen. Och hela familjen, du menar du och dina barn? Ja, mina barn och de som har kommit ner får hälsa på. Min mamma har varit där, mina bröder. Ja. Mm. Och fram till vilket, fram till när bodde du där då, Quesada? Tills jag kom hit till Sverige. I november. Okej. Och har du besökt Sverige någonting under 2019-2020? Ja, bara kort. Några gånger, ja. Mm. Och när var det? Det är mest bra för barnen att ska träffa sin farmor. Ja. Och när var det då? Jag har inte det huvud, men ni har ju de här på utredningen, alla resor. Mm. Våren 2020 då, om du själv försöker dra det till minnes? 30. 30 mars. Ja. Mm. Vad hände då? Då flög vi till Arlanda. Mm. Vilka var med då? Min bror Babak. Och mina döttrar och min mamma. Okay. Mm. Och hur länge stannade du i Sverige? Jag stannade i Sverige till jag skulle åka till Spanien redan i slutet av april. Slutet av april. Och sen kom det ett brev från EBM, Ekobrottsmyndigheten som ni vet, och då skulle vi ta det förhöret och sen efter åka ner till Spanien. För jag fick stoppa på, jag fick vänta med att åka tills jag hade tagit förhöret i Malmö. När var förhöret? Det var 11 maj 2020. 11 maj, okej. Men då är det rätt uppfattat för mig att du har varit i Sverige från den 30 mars 2020 till den 11 maj 2020? Ja. Okay. Och när lämnade du Sverige? Efter förhöret. Den 11 maj? Ja. Mm. Och åkte till Spanien eller? Ja. Hur tog du dig dit? Åkte bil. Mm. Var det någon med på resan? Ja. Vilka var med? Det var jag, Adnan, mina två barn och två andra. Ja, vad heter de? Det vill jag inte säga. Varför inte? Jag vill inte ha problem. Vad skulle det kunna bli för problem? Jag vill inte gå in på det, jag vill inte säga. Är de kriminella? Det vill jag inte säga. Jag har inget med dem att göra. Jag vill inte säga det sen. Nej. Varför följde Adnan med? Det vet jag inte. Vet du inte varför han åkte med i din bil till Spanien? Nej, han kanske ville följa du med. Frågade honom inte? Nej, inte direkt så. Jag skulle åka, han följde med. Okay. Han brukar vara där nere. Okej. Okay. Har han eget boende eller? Nej, han bor hos mig när han är där. Okej. Okay. Har ni en nära relation? Du och Adnan? Ja. Är ni vänner? Ja. Mm. På Ådalsvägen 241, vad finns det för byggnader där? Det finns flera hus, flera lägenheter och en bilfirma. Hur många hus, bostadshus? Villor, där är två villor, fem lägenheter. Och en bilfirma. Och när du kom till Sverige den 30 mars, var bodde du då? Jag bodde i ena huset. Och vilket hus är det då? Det är det som är närmast vägen. Ett vitt hus? Ja.
Och det andra huset, vem brukar bo där? Min pappa, min bror. Din bror Babak? Ja. Så Babak har ett eget hus? Ja. Mm. Och det här vita huset, är det kan man säga att det är du som disponerar det huset? Det fanns andra i huset den dagen. Ja, men är det, när du kommer till Sverige, är det du som bor där då? Det är om den är tom. Ja, okej. Okay. Ja. Det är det andra som bor där. Det kan man se på adressändringen. För att den går, alla de lägenheterna går under en adress. De har inte egna lagfart. Varje hus, där är två hus, där är fem lägenheter. Alla går under en lagfart, så det är en adress. Mm. Men när du var i Sverige den här gången så bodde du i det vita huset? Ja, och det var andra i huset också. När du bodde där? Ja. Okej. Okay. Är det några som du vill namnge? Eller? Nej, men det vet ni redan. Ja. Och är det, jag förstod inte riktigt orsaken varför du inte vill namnge de här personerna. Jag vill inte säga folks namn, jag vill inte ha problem. Så jag har två barn där ute som inte har någon alls. Och jag sitter här. Nej. Okej. Vi var inne på den här lokalen då, Eurocar Syd AB. Vem är det som hyr ut? Är det ett bolag som hyr ut? Som hyr ut till Eurocar? Till Eurocar. Ja, det är min pappa och min pappas bolag. Ja. Och min brors. Är det Hyllinge Investor? Ja. Är det någon som har hyrt det här vita huset på Ådalsvägen 241? Ja. Yeah. Ja. Och när var det? Det vill jag inte säga. Okej. Okay. Den här lokalen där Eurocar Syd har, är du bekant med den lokalen? Ja. Du har varit inne där? Ja. Ja. Är det en fin lokal? Ja. Ja. Och vad finns i lokalen? Bilar. Mm. Kontor, data. Mm. Under våren 2020, hur många telefoner använder du då? Hur många telefoner? Ja, två. Hur många telefoner hade du i bruk? Två. Två telefoner? Ja. En hade jag i bruk. Ja, den andra som ni har där, den använder jag inte så mycket. Men det är två telefoner. Ja. Var använder du en eller två telefoner? En, men den andra var två. Du använde två telefoner? Ja. Okej. Okay. iPhone. Okej. Okay. Båda var iPhone? Ja. Mm. Har du haft några krypterade applikationer på någon av de telefonerna? Inte mer än WhatsApp och Signal och sånt. Viber. Alla har. Jag har inte Viber. Nej. Det är många som har här inne, tror jag. Ja. Vid den här tiden, våren 2020, kände du till något som kallades för EncroChat? Ja, jag har hört den. Du kände till det våren 2020? Jag har hört. Vilket sammanhang då? Jag har sett folk använda det. Ja. Och vad var det för människor? Det vet jag. Men du har sett det, men du vet inte vad de heter? Jag vet vad de heter, men jag vill inte säga någon här. Okay. Är det kriminella personer?
Det är därför du inte vill säga det. .se. Men kände du de här personerna? Nej, inte som jag började omgås med precis så mycket då. Nej, så lite. Men hur visste du att de hade enkrotelefoner då? För jag såg dem använda och visa och så. Men hur visste du att det var enkrotelefon? För jag hörde dem prata hela tiden. Men hur visste du att det var enkrotelefon? Jag visste inte exakt vad det var för något då. Men du sa ju själv det att du såg att de hade använt enkrotelefoner. Ja, de satt med sin telefon hela tiden och skrev på den. Jag har hört talas om den telefonen. Nej, jag förstår inte riktigt hur du visste att det var enkrotelefoner. För jag hörde dem säga det hela tiden. Ja, de sa att de använde enkrochatt. Nej, de frågade till exempel, hämta min enkro. Okej. Jag förstår. Frågade du någonting om de här? Va? Frågade du dem någonting om de här enkrotelefonerna? Visste du hur de fungerade? Nej. Har du själv använt en enkrotelefon? Nej. Jag sa det i och för sig själv att du hade en WhatsApp-applikation. Har du använt den också? WhatsApp? Ja. Ja. Vilka kontaktuppgifter har det varit? Hur många WhatsApp har du haft? Jag har haft en på varje telefon. Ja. Vad har det varit för kontaktuppgifter till dem? Menar vilka personer? Nej, alltså vilken adress det har varit till WhatsApp. Eller vilket telefonnummer det var knutet till. Och det har jag inte i huvudet. Vi ser. Då ska jag gå över till det är egentligen den presentation som har hållits kring EncroID. Och där finns det hänvisningar till sidor i protokoll. Det är EncroID över Encro Duke of York och Bearsnail. Då ska vi se. Då är det först huvudprotokoll sidan 285. Och då finns det i ett Encro Mute Herder under kontakter så står det där i Mute Herders kontakter står det username Duke of York och så står det nickname Sami Nytt. Och du sa tidigare att Sami det du kallas för Sami. Ja. Har du någon förklaring till att MuteHerder har lagt in det Sami Nytt i sitt nickname? Ja, jag har presenterat han till två andra personer. Och han vet förmodligen inte vad de heter, det är därför han skriver Sami Nytt. Om ni kollade på bilderna som åklagare Ulrika visade innan så står det Sami Bror. Jag har ingen bror som har en kurs som har kopplat till den här utredningen. Han vet inte vad de heter. Men kan du berätta om det? Att du har presenterat personer. Kan du berätta om det? Det var bara någon som ville växla pengar. Och då lämnade jag över Adels telefonnummer. Och så träffade de. Så vet jag inte vad som hände mer. Sen har de ringt mig flera gånger och typ skrikit och varit lite aggressiva för att Adel inte har svarat. Och då har jag ringt till Adel och sagt till honom om han ska svara sin telefon. Och så här och så. Sen har jag träffat dem med Adel på en café. Och jag sa till Adel att mina barn har ingen mamma. Och jag har inte tid med folk att ringa och sånt. Så jag ville presentera dem till Adel så de kunde sköta sig själv. Och när kom du i kontakt med Adel första gången?
tror det var i slutet av 2018. Och hur kom det sig? Via det här jag berättade precis. Ja, det du berättade var att du lämnade Ades telefonnummer till några personer. Ja. Men du kom i kontakt med Adel först, antar jag. Eller? Ja, ja, det telefon. Ja. Och hur gick det till? Jag ringde han på WhatsApp och... Ja, och hur fick du hans telefonnummer? Av en annan person. Ja, vem då? Vill jag säga. På vilket sätt kommunicerade du med Adel? Jag ringde han på WhatsApp och skickade sms. Mest bara för att han ska svara. Men de här personerna då som ville växla pengar, och var det personer som du kände då? Nej, inte så mycket. Nej. En av dem känner jag lite. Okay. Hur kände du till då att Adel var bra på att växla pengar? Jag fick hans nummer av någon. Jag har aldrig varit uppe på kontoret, ingenting. Nej. Och när du har växlat pengar, var har du växlat pengar då? Vad sa du? När du har växlat pengar, var har du växlat pengar? I Helsingborg. Ja, vilket växlingskontor då? Det är olika, jag kommer inte ihåg vad de heter. Exchangehuset? Ja, det är en av dem. Men det var länge sedan. Ja. Det finns, jag har hittat, det finns på huvudprotokollet sidan 291, så har du hittats redovisningsanteckningar på World Exchange vid husransakan. Mm. Och då står det på, i högst upp där, så står det Sami. Mm. Och så står det en rad med belopp. Och Sami är ditt smeknamn. Yeah. Vet du varför det står Sami där i de anteckningarna? För han inte vet vad de heter, så han har skrivit det på mig innan jag presenterar honom. Okej. Okay. Men det är inte dina pengar på det här, nej, kontot? Trots att det står Sami? Nej. Mm, okay. Som ni har tagit i beslag av mig i papperskvitto. I beslaget så fanns det ju väldigt mycket papper som jag har pengar som jag har växlat. Och då har jag gjort mitt kvitto. Så varför ska jag åka till Stockholm och göra det? När jag har växelskonto i Helsingborg. Som växlat i mig med kvitto. Det finns ju då den här... Du sa ju det, du har varit i kontakt med Adel på WhatsApp. Ja. Och då finns det ett telefonnummer som är 34. 34 är landsnumret i Spanien. Ja. 60413802. Är det numret? Ja. Ja. För det står ju där. Det är ju det numret och sen står WhatsApp.net. Och sen så... Var läser du nu någonstans? Huvudprotokollet sidan 292-293. Och då har ju Adel har ju lagt det som kontakt som i Helsingborg. Mm. Men det är inga konstigheter, för det är ju du, eller hur? Ja. Ja. Och den här bilden som du ser där, har du haft den som profilbild på WhatsApp? Ja. Mm. Sen på nästa sida, det är tilläggsprotokoll Sami 2, sidan 18. Där är då kontakter i Adnan Kajtasoviks
på hans WhatsApp. Time.se. Där det står där. Det är ett nummer 346041380288@s.whatsapp.netsiamac.s. Har han döpt den kontakten till? Nu hänger faktiskt inte med. Vad är det för nummer? Det står på sidan. Jaha, det är okej. Okay. Jag hängde inte alls inte, med. Det kanske inte är den. Tillägg Sami 2, sidan 18. Det är inte den här konversationen. Nej, tillägg Sami 2, sidan 18 ska det vara. Okej. Okay. Okej, vi hittar inte den då. Vad är det du vill visa? Det är... Ska vi se... Adnan Kajtasovic har på sin WhatsApp ett nummer inlagt. Nej, just det. Nej, det är ju överspelat. Du menar det som ni inte har i beslag? Nej, men det är överspelat. Du har ju vitsordat att det är ju du som är... Det finns inte i beslag. Nej, men det är ju du på den här. Ja. Det är din WhatsApp. Det behöver jag inte ta. Däremot huvudprotokollet sidan 290. Vi ser om jag får upprätt sida. Huvudprotokollet sidan 290 eller möjligen 293. Vad är det för en chatt? Ja, det ser ut att vara fel sidanvisning här då i presentationen. Ja. Vad är det för chatt? Jag ser inte. Nej. Det är en jämförelse mellan en anteckning och en text på WhatsApp. Men åklagaren, nu är vi faktiskt inne på de konkreta brottmisstankarna. Nej. Jo. Nej. Vet du vad? Hur som helst så förstår jag inte riktigt var vi befinner oss. Nej, i dokumentationen. Nej, det är fel. Det är fel hänvisning i protokollet. Det står så här i protokollet. Men den har vi haft uppe. Den där den chatten har vi haft uppe. Det är den här. Det är en jämförelse. Det är den här. Det är... den finns på flera olika ställen. Den finns både i huvudprotokollet och protokollbilaga 2 på sidan 18. Men ja. Den finns också i huvudprotokollet. Men det är den här. Ja. Det är WhatsApp från den adressen, det här spanska numret som slutar på 028. Och då är det en tidsstämpel den 9 april 2020 05:47. Och texten är då på väg. Och sen kommer det ytterligare då från då Sami Helsingborg 9 april 9:10 svara. Och sen är det då från Adels WhatsApp som slutar på telefonnummer 2290 9 april 9:40 okej bror. Och det som är intressant med det här, det är ju en jämförelse med anteckning från Sami-kontot som finns i presentationen som vi tittade på tidigare, som är från den 9 april. Då det görs ett uttag på 5 miljoner från Sami-kontot. Har du någon kommentar till de här meddelanden du skickar till... Innan vi går vidare, för åklagaren nämnde att Sida Mac-Minasas hade vitsordat att han hade ett visst WhatsApp-nummer. Mm. Var det det numret som du nu nämnde som slutade 028? Ja, det spanska numret. Mm. Det är den här anteckningen du avser. Precis. Mm, det är på sidan 290 i huvudprotokollet. Ja. Men det är riktigt att ha skickat den här meddelanden till Adel. Jag har lånat ut min telefon i någon tillfälle också, jag vet inte, men... Är det inte så här att det fattas på Duke of York vem de pengarna har gått till? Mm. Men vid det här tillfället, den 9 april, har du skickat
meddelande på väg till Adel? Ja, kanske något ut, det vet jag inte. Men är det inte din WhatsApp det här? Jo, men jag har lånat ut telefonen också vid några gånger. Kom du på det nu att du har lånat ut det? Vad sa du? Kom du på det att du har lånat ut det? Det sa du ju inte i början. Nej, jag har lånat ut mina telefoner någon gång. Ja. Vem lånade du ut det till då? Jag säger ingen namn. Okej. Okay. Och vet du vad det här gäller då? Att han ska svara i så fall. Ja, men på väg. Det vet jag inte om det är jag som har skickat det. Nej, men vet du vad det avser för någonting? Nej. Och då att det finns en anteckning den 9 april på konto Sami. Har du någon kommentar till det? Nej. Nej. Det får vi ju aldrig reda på. För det fattas ju vem de pengarna har gått till. Enligt Enko så fattas det ju vem de pengarna har gått till. Jag förstår inte riktigt. Det finns inte i chattarna vem som har tagit runt de här pengarna. Det fattas. Mm. Och det fattas även med de 4 069 000 som går till en annan människa. Det fattas också. Men. Ja, och då är vi inne på de specifika åtalspunkterna jag menar förstås. Men ordförande, där är det ju så, vi måste ju koppla WhatsApp mot... Ja, så det här är ju faktiskt... Direkt koppling till Sami. Ja. Det finns ju ett tidssamband mellan hans WhatsApp och Sami. Jag förstår, det kan ha betydelse för såväl identitetsfrågan som den särskilda åtalspunkten. Ja, så att jag låter åklagaren fortsätta. Ja, sen är det då protokoll 2, Sami. Ja, och i och för sig det här tangerar väl då. Ja, det kan jag ta i samband med den, just den åtalspunkten då. Men det här tycker jag ändå är viktigt som en bakgrund. Och här är lite olika sidhänvisningar. Men det ska vara protokoll 2, Sami, sidan 54. Och där är en chatt mellan Enkro Pantersuit och Swiftsuit. Och det står då, det är en chatt den 5 maj 2020, 1950. Och då står det, kan du lämna cashen till Sami? Och har du någon kommentar till det? Att ditt smeknamn nämns där i chatten? Ja, men ni har klippt bort där uppe vem pengarna går till. Ja, men vad är kommentaren till just den här chatten? Mellan Pantersuit och Swiftsuit. Kan du lämna cashen till Sami? Då 69, ja. Ja, var... Är det, fick du några pengar här i samband med det här? 69 000, ja. Okej. Okay. Och vet du vem som har använt Pantersuit? Nej. Ingen aning? Nej. Adnan Kajtasovic, kallar han dig för Sami? Ja, bland annat. Sami eller Semak. Så Adnan kallar dig för Sami? Ja. Just det, du berättade ju tidigare att du kom till Sverige den 30 mars. Ja.
Och då finns det, eller jag ska fråga dig så här då, har time.se. Jag går till huvudprotokollet sidan 304. Och då är det en chatt mellan Duke of York och Jappis, ett annat enkro. Ja. Den 29 mars 2020. Imorgon jag är där. Sen vi hyr bil och kör ner med morsan. Ni kan komma tisdag så kan jag göra det i ordning. Eller så kör vi ner ihop om ni är redo vid 16. Och är det du som har chattat här? Nej, det måste vara min bror. För det var han som hyrde huset till de personerna. Din bror Babak? Ja. Yeah. Du måste vara det. Varför säger du det? Nej, inte jag. Men varför måste du vara Babak? För att de personerna som är där har blivit indifierade. Och då han har hyrt. Det finns en kontrakt här att han har hyrt. Det har ni ju. Jo, men du kom ju tillsammans med Babak. Du flög ju med honom. Ja. Från Spanien till Sverige. Ja. Var ni inte tillsammans då? Jo. Ja. Och hade han någon enkel telefon då, eller? Nej. Nej. Men du säger ändå att det är Babak som har chattat. Bara just de till de grejerna. Men du är med tillsammans med honom. Han har ingen enkel telefon. Men hur kan han ha chattat då? Vad menar du? Du säger att han har chattat här. Ja. Den 29 mars 2020, 18:32. Ja. Och hur vet du det? Det var ju fler på flyget. Men du säger ju att det är Babak som har gjort det. Ja, han har skrivit till de personerna för de skulle hyra huset. Men hur vet du det? För det är inte jag. Jo, men hur vet du att det är Babak? Det måste vara han. Hur? Jag förklarar det, jag förstår inte. Jag vet inte. Du vet inte, nej, nej. Eftersom om du läser mer av chattarna så ser man att de kommer ner och kan förklara att mitt hus är bla bla och sånt. Mm. Och han pratar om sitt hus. Det är Babak. Okay. Är det en lögn alltså? Va? Du har påstått att det är Babak som har chattat, men det är inte sant. Vad menar du? Du säger, hur kan du veta det? Förklara då. För det finns längre fram i chattarna om du kommer och du pratar om huset, kör runt om. Men nu pratar du om den här chatten. Jag menar allmänt de andra, med de andra så måste det vara han. Det är inte jag. Jo, men den här chatten, när du är tillsammans med Babak. Det är inte jag som har skrivit det. Men med morsan, det avser väl, det är väl din mor? Ja. Som du pratas om i chatten? Ja, förmodligen. Förmodligen. Mm. För hon var väl med? Ja. Okej. Okay. Och hyrde du någon bil här på Arlanda? Nej, det var det jag skulle komma till. Om du går över till kontraktet så ska jag förklara. Om du har avtalet. Ja, jag kommer komma till det. Ja. Det är så här att han hyrde den bilen. Vem då? Babak hyrde bilen. Ja, och vi kommer komma in med pappa nu för att de vill inte ge det på mejl. De vill skicka till hans adress för att han inte finns där. Det är så här att när han hyrde den bilen så slår han in sin kod på sitt kort. Och när den jobbar så gör den automatiskt en kredit. Och det är den papper som vi ska komma in med senare. Och han blev inte godkänd för han inte tagit ut några lön. Och då slog jag min kort. Om ni kollar på mailadressen och telefonnummer som står här. Så står det Minasasi B och telefonnummer går till Babak. Så han hyrde bilen. Men du åkte med i bilen? Ja, ja. Mm. Det var jag, Babak och en annan person och min mamma och Babak. Nu ska vi se, det finns ju där huvudprotokollet sidan 305, det här kontraktet med Hertz. 405, sa du det? Nu ska vi se. 305.
i huvudprotokollet. Då står det kunden Mina Sassi Siamak. Ja, det är och körkortsnummer vet jag inte riktigt. Jo, giltigt 31 juli 2027. Och sen adress Ådalsvägen 241 står som kund där då. Men det är Babak, din bror, som har hyrt, eller? Ja, det kan du se. Detta bytte de efter att han inte klarade av krediten. Men telefonnumret och mailadressen är fortfarande hans. Mm. Kvar på avtalet. Mm. Och den krediten som gjordes på han kommer jag lämna in senare. Mm. Och det visar på tidpunkten att han försökte hyra den, det gick inte igenom. Men tiden här, att det var den 30 mars 2020, 15:45, att den levererades, den här bilen, på Arlanda. Stämmer det? Ja, det måste det, ja. Sen då på sidan 306-307 så är det en chatt mellan Duke of York och Lucrative Flamingo. Och det är den 30 mars och enligt den här tidsstämpeln så är det 16:34. Vilka satt i bilen då? Jag, Babak och en annan person, min mamma och barnen. Ja, en annan person? Mm. Vem var det då? Det vill jag inte säga. Kom du på det nu att det var en annan person? När kom du på det? Det sa jag innan. Okej. Okay. Jag sa det innan. Okej, okay, en annan person. Var med på flyget, sa jag. På flyget, ja. Ja, men vi pratade om bilen. Ja, men jag sa det vid flyget att det var en annan person. Ja, okej. Sex personer. Och då är det ett... vem var det som körde då? Jag tror det bitades både mellan Babak och den personen. Vem var det som körde här när det här meddelandet skickades? Det vet jag inte. Satt du inte i bilen? Jo. Men du vet inte vem som körde? Jag kommer inte ihåg. Men så körde just då, de byttade. Skulle köra den till Helsingborg, så det är långt. Fast man kanske inte byter direkt i, jag vet, när man har lämnat Arlanda. Jag kommer inte ihåg. Okej. Okay. Men det står i alla fall, jag kör i Sverige. Mm. Vem är det som har skrivit det? Jag vet inte. Det var ingen som skickade någon meddelande när... Det var ingen som skickade någon meddelande när du satt i bilen? Det vet jag inte. Jag var upptagen med mina barn där bak, jag vet inte. Mm. Sen, ja, det kommer ytterligare på sidan 308 huvudprotokollet ett ytterligare ett meddelande, eller en bild är det också. Från den här bilen. Bilresan. Just det, fastigheten. Ja, fastigheten har du redan berättat om. Sen så på i huvudprotokollet sidan 309-310. Så är det en chatt den 5 april 2020. Och då skrivs det mellan Duke of York och Mute Herder. Duke of York till Mute Herder. Jag är i Skåne om du vill. Välkommen, kom. Var du i Skåne den 5 april 2020? Jag var i Åstorp, ja. Ja, och det ligger i Skåne. Ja. Och sen så skickar Duke of York till Mute Herder det palats. Ja, så fint. Han svarar Mute Herder, jag bror, jag vet inte när jag kan komma. Och så skickas det också en bild. Ja. Varifrån är den bilden? Det är från vårt hus. Ja. Men jag har en fråga här. Har ni positioner på den bilden? Finns det positioner på den bilden? Ja. Åklagaren ställer frågor och du får svar på dem. Okej.
Men var, du var i Åstorp den 5 april. Time.se. Var du i det vita huset den 5 april? Ja, det fanns andra också. Ja, men var du där? Ja. Var du där på förmiddagen den 5 april? Jag var där hela tiden. Ja. Och den här bilden, är den skickad? Är den tagen i huset Bådalsvägen 241, det vita huset? Ja. Ja. Det är vårt hus. Känner du igen den här statyn där som är inringad? Ja, det är hemma hos oss. Ja, ah, okej. Okay. Just det, sen det finns ett annat nummer också. Jag kan bara få det bekräftat då. Det är ett nummer 076-0719602. Och enligt då kontakter med Swish så är du det numret kopplat till Swish, det telefonnumret som är ditt telefonnummer. Ja, är det det, så är det. Jag brukar inte ringa till mig själv, så jag kan inte numret utan. Nej, men ja. Ja, då måste det vara på Swish så går numret till Siamak Minasasi. Yes. Och har du kommunicerat med det numret? Med Ader Shekrons nummer. Ja, på den. Det finns en konversation på Ader Shekrons telefon 0790250150 med det här telefonnumret som jag läste upp. Har ni kommunicerat där på de numren? Ja. Eller historik så har vi. Mm. Och då finns det en del på WhatsApp-kommunikation och det är i juni, 15 juni 2019. Det är huvudprotokollet sidan 312. Och då har du skickat en film till Adel. Är det något du kommer ihåg? Nej. Nej. Och det finns då på i huvudprotokollet sidan 313 så finns det stillbilder eller skärmdumpar från den filmen. Som du har skickat på WhatsApp till Adel. Kan det stämma? Ja. Ja. Mm. Varför gjorde du det då? Jag kommer inte ihåg. Det är så länge sedan. Var ni kompisar eller? Nej, jag var. Bjöd jag vet inte om, vänta, den här videon är från 2016, själva videon. Ah, okej, okay. Ja, men det är en gammal video. Precis, men kommer ihåg tjejen som står i rött i badrummet. Ja. Och det var då jag träffade henne. Ah, okej. Okay. Ja. Men bilden är skickad den 15 juni 2019. Ja, jag tror eller att, filmen. Jag tror det var någon som bad mig att skicka den, jag kommer inte ihåg. Men bjöd du in Adel till Åstorp. Vad sa du? Bjöd du in Adel till ditt hus i Åstorp? Varför skickades den här filmen till honom då? Jag tror att det var någon som bad mig att skicka den. Ja, vem var det då? Det vill jag inte säga. Nej. Ja, huvudprotokollet sidan 296. Så är det en chatt mellan Bearsnail till Jet Set Boy. Och där bytte ju brukaren av Duke of York bytte ju Enkro från Duke of York till Bearsnail i slutet av april. Så personen som använde Duke of York har sedan börjat använda Bearsnail. Och då är det här ett meddelande den 6 maj 2020, 18.33, Bearsnail till Jet Set Boy. My club, restaurant, is finished soon.
Och var det någon restaurang du hade på gång då vid den tiden i maj 2020? Det är inte min restaurang, det är min brors restaurang. Jag har avtalet. Ja, men hade du eller din familj någon restaurang som skulle ställas i ordning i Spanien maj 2020? Bland annat. Den här restaurangen Brutal Gastrobar. Det där handlar inte om vår restaurang. Nej, men vid den här tiden, hade du någon restaurang som skulle... Brutal Gastrobar? Jag hade ingen restaurang. När blev den restaurangen klar, den här Brutal Gastrobar? Jag kommer inte ihåg. Så din bror hade en restaurang, vad hette den då? Den heter Brutal Gastrobar. Jaha. Så det står där. Okej. Okay. Men det... Ja. Och det finns ju då huvudprotokoll sidan 297, så finns det ju, det här är taget från Facebook, och då framgår att den här restaurangen Brutal Gastrobar att den öppnade den 10 juli 2020. Känner du till det? Kanske, jag kommer inte ihåg exakt när det var. Men har inte du varit med och startat den här restaurangen? Jag hjälpte till lite, ja. Ja. Varför hittade man fakturor angående den här restaurangen hemma hos dig då? Fakturor? Ja, utställda på dig. Var? Hemma hos dig, fakturor. För då har det varit jag som har varit och köpt det vid det tillfället. Ja, har du köpt varor för till restaurangen eller? Ja. Och därför har du blivit fakturerad? Ja. Okej. Okay. Mm-hmm. Men det står ju inte i chatten att någonting om Brutal Gastrobar. Det står bara av restaurangen. Mm. Och ligger den i Orihuela, den här restaurangen? Nej, den ligger i Torrevieja. Det är viktigt att komma ihåg dem. Så det som angett här längst ner, Orihuela Costa, är det fel eller? Orihuela Costa, det är området. Och det var det jag vill förklara. Torrevieja är Torrevieja. Alicante är helt annat. Det är 6-7 mil till Alicante. Varför uppger man den här adressen av Salvador Dalí och Ruella Costa? Det som du säger till exempel Helsingborg, Skånes län. Det är så de gör det på, i Spanien. Ja, Orihuela, det är ju en kommun i provinsen Alicante. Ja. En kort fråga till åklagaren. Är det långt kvar på förhöret? För en av försvararna behöver avsluta för att hinna med ett flyg. Ja, det är mycket kvar. Ja. Nu är klockan 16:30. Frågan är om det kommer att hitta någon naturlig brytpunkt och fortsätta förhöret då imorgon. Ja, jag kan bryta när som. Då gör vi så att vi bryter för idag och återsamma klockan 9.